David, nu är vi i Göteborg. Och det här är vi för att vi ska prova på allt som är typiskt Göteborg. Vi ska söka upplevelser. Ja. 47 mil härifrån, checka du in. Yes! Nu börjar det. Det är en stor patrol med Kakan Hermansson! Det här är nog en av mina topp 5 sämsta idéer i livet. Ja, det kan absolut vara. Missa inte sommarens nya serie med mig och Kakan.